Cool. So, vilken är ni? Vi är Blackout Empire. Blackout Empire. Den här gruppen har funnits sedan 2009. Och det är girl power, helt enkelt. Vi ska dansa dancehall queen style. Vi kör dancehall, men vi riktar oss in på feminin dans. Som att hoppa ner i spagat och alla såna galenskaper. Jag vill bara gå upp, härja, ta i allt jag har och bara ha fett kul. Jag är sjukt taggad. Vi är som en familj. Vi duschar tillsammans, vi sover tillsammans, vi bajsar tillsammans. Ja, men vi visar honom. Om du ställer dig så, upp med rumpan. Och ner. Vi gör våran grej. Vi har på oss vilka kläder vi dansar hur vi vill. Och vi bestämmer, för det är våran kropp. I wish you nothing but fierceness and luck in your dance right now, okay? Lycka till. That's some women now. That's some women going on there. Yeah. Oh. Security. Oh. From Trinidad, girl from Aruba, girl from Jamaica, girl from Toga. Bend so low so me can see your shoulder. Right now, but I'm blushing, okay? That was, I mean, it was like so, like, wow, like, like, wow, yeah, like, yeah. Thank you. Alltså, jag älskar er. Jag älskar liksom också, och nu sitter det säkert folk hemma och tycker att, åh gud, vad anskrämligt, det är hemskt. Hur kan de göra sådär? Men det här handlar ju liksom om att, så här, att kvinnor får uttrycka sin sexualitet. Att kvinnor får sköta på sig. Ni är liksom, ni är så jävla mycket samtiden och framtiden. Och gud, jag smittar på sig hela kroppen. Ska vi gå till omröstning? Ja, det tycker jag. Vad säger David Batra? Jag säger lite som fanbasen där. Wah! Ja! Ja, jag ska säga er med ett stort ja. Tack så mycket. Jag ska säga, ni får mitt testamente och mitt ja. Och vet ni vad? Är det någonting Alexander Bard älskar så är det starka kvinnor. Fan vad ni är grymma, ni får mycket.